Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi samtala om hur Sverige är utsatt för gråzonskrig, också kallat för gråzonskonflikt eller problematik. Gråzon är ett tillstånd mellan krig och fred där främmande makt försöker påverka oss eller dra nytta av oss på ett sätt som är otillbörligt. Exempelvis att stjäla affärshemligheter eller teknik, sabotera och stresstesta samhällskritiska infrastruktur, exempelvis våra betalsystem, eller hota våra medborgare, infiltrera myndigheter och politiska partier. Vi lever i en helt ny värld och vi behöver uppdatera hotbilden mot oss för att kunna skydda våra samhällen. Vi ska samtala om vilka dessa stater är, vilka metoder de använder och hur vi skyddar oss mot dem. Som gäst i dagens program har jag Stefan Kristiansson, tidigare chef på MUST, militära underrättelse- och säkerhetstjänsten. Idag jobbar Stefan som säkerhetsexpert inom näringslivet. Jag är också med Kristina Sandkläff som tidigare varit också anställd inom MUST. Kristina är en oberoende Kina-expert och har jobbat både inom finans- och telekombranschen som analytiker av den kinesiska marknaden. Välkommen att ta del av vårt intressanta samtal om på vilket sätt Sverige är utsatt för gråzonskrig. Hej och välkommen till Hotspot. Stefan Kristiansson, det är första gången du är här. Du är ju tidigare MUST-chef och jobbar idag som konsult inom näringslivet kring säkerhetsfrågor. Precis. Och Kristina Sandkläff, välkommen. Det är tredje gången du är här, Kristina. Du är oberoende Kina-analytiker. Och idag ska vi tala om på vilket sätt Sverige är utsatt för gråzonskonflikt eller problematik eller krig. Det finns lite olika namn på det där. Och det är ju så att vissa länder vill påverka andra länder på ett otillbörligt sätt och kanske inte direkt nu går i krig. Det har vi sett nu i Ukraina här med Ryssland som går in. Men man kan försöka påverka, influera och dominera andra länder utan att börja gå i krig. Och det är väl det som det här ordet gråzonskonflikt eller problematik handlar delvis om, eller? Hur skulle ni vilja definiera den termen? Jag tror man ska se det så här att vi är utsatta för någon form av yttre påverkan. Här och nu, idag, det är inget hot som ligger latent och som handlar om framtiden, utan det här händer ständigt och jämt varje dag i Sverige. Så vi är utsatta, tveklöst är det så. Om man läser Säkerhetspolisens senaste årsrapport så säger man mycket tydligt att Sveriges säkerhet utmanas från flera håll och att det blir allt tydligare att vår demokrati, hotet mot vår demokrati är breddat och förändras i snabb takt. Så det är deras uppfattning. Likaså Försvarsradioanstalt rapporterar ständigt om det stora antalet intrång i våra informationssystem, vilket är en del av det hela. Vi hade till och med en företagsledare, en före detta vd för Saab, som sa för något år sedan att Sverige är redan ockuperat, eller vi är redan ockuperade. Och det är inte bara Sverige naturligtvis, utan det här händer på många ställen i världen. Den brittiska försvarsstabschefen säger att vi är ständigt i krig och så vidare och så vidare. Så att det här händer här och nu och det är någonting som vi måste förhålla oss till och något som vi måste hantera på något sätt. Det blir en nyfiken följdfråga här, jag släpper in dig Kristina. Du sa att Saab-chefen sa att vi redan är ockuperade. Vad menade han med det? Jag tror att han menade att det handlar om intrång i deras informationssystem. Mm. För att komma åt företagshemligheter, jag menar svensk försvarsindustri är väl utvecklat. Och där finns säkert många externa aktörer som är intresserade av vad de håller på med. Mm. Jag tror det var det han menade. Just det, och det finns stora ekonomiska vinningar att ta reda på vad vår forskning och utveckling inom strategiska företag. Kristina, vad säger du? Ja,
Det är intressant när man håller på med Kina, för att de satsar ju väldigt mycket på att vinna krig utan att starta krig. Det är ju en gammal kinesisk tradition kan man säga, med Sun Tzu's The Art of War, där man, det handlar mycket om att man ska lära känna sin fiende så pass väl så att fienden inte ens förstår när de har blivit ockuperade. Och det här har ju då också senare i kinesisk militärdoktrin då lyfts upp som att man ska ha andra varianter av krigföring kan man säga, än då ren att man står och skjuter på varandra. Så att 99 så var det, kom det ut en bok i Kina som heter Unrestricted Warfare, som var skriven av två kinesiska generaler. Och den handlar då om okonventionella metoder för att vinna krig, och där ingår då ekonomisk krigföring, krigföring genom lagföring eller lawfare, och även politisk krigföring som då till exempel påverkansoperationer kan man säga. Du är inne på Kina här, och du nämnde ju på rapporten, där nämns ju då tre länder oftast då, eller alltid. Det är ju då Ryssland, Kina och Iran. Men varför nämns inte fler länder? Vi har exempelvis Turkiet. Vi hade ju nu bara för några veckor sedan var det ju en turkisk journalist som blev misshandlad i Tullinge här i Stockholm. Och Erdogan hade ju ett tal nu här 24 februari i år där han uppmanade alla turkar och alla muslimer att samlas under en nation, en flagga, för att påverka Europa, ta sig in i parlament, olika maktcenter. Varför nämns inte Turkiet i det här, de här rapporterna? Jag vet inte uppriktigt sagt, men jag tycker det är bra att vi nu nämner de tre stora aktörerna som agerar mot Sverige. Det är mycket bättre att peka ut de här än att tala om främmande makt och annat som är lite luddigt. Samtidigt finns det ju en risk med det, och det är lite det som du är inne på, att nu blir hela diskussionen och debatten koncentrerad på de här tre länderna. Och det gör oss lite blinda för alla andra som har intressen utav Sverige av olika anledningar. Säkerhetspolisen säger ju också att det är ett 15-tal länder som bedriver underrättelseverksamhet exempelvis mot Sverige. Så det är ju många fler, och jag tror vi måste tänka själv. Vi måste fundera på vilken agenda, vilka intressen som andra aktörer har gentemot Sverige. Precis, jag tror också att man, när det gäller då de här 15, varför de inte alla namnges. Det handlar väl kanske också om att Säpo inte vill berätta exakt vem de har koll på. Men man kan ju själv fundera över vem är det som har, till exempel vad finns det för stora diasporor i Sverige? Vem är det som behöver ha koll på de här personerna och så vidare. Vi har ju sett till exempel att den usbekiska underrättelsetjänsten och säkerhetstjänsten håller koll på usbeker i Sverige, särskilt de som är aktiva islamister då till exempel. Och vad jag har förstått så är det ju till exempel så att ifall det är svårt för Migrationsverket att utvisa usbeker som har då fått nej på sina asylansökningar just av detta skälet. Och att de usbeker som kan då bevisa att de faktiskt är övervakade av usbekisk säkerhetstjänst i Sverige har lättare att få asyl, till exempel. För att de riskerar ond, bråd, död och tortyr vid hemkomsten. Mm. Och det finns ju mängder med olika länder som håller på att spionera på varandra. Mm. Eller sina egna före detta medborgare. Ja, just det. Och så kan man kanske skilja lite grann på den här, vad ska jag säga, att vi lägger sig in i svenska inre anläggenheter mellan exilgrupper som har spionerat på sitt eget folk. Och de här exilgrupperna kanske också driver politisk opinion i sina gamla hemländer. Mm. Och kanske då större länder som har mer imperialistiska ambitioner, som då Ryssland och Kina exempelvis. Så det blir en helt annan dignitet för hela svenska samhället. Precis. Vi har ju haft tidigare, hade vi väl grillan i Aceh. I Indonesien som satt i Huddinge tror jag och planerade liksom grillaattacker på då den indonesiska militären i Aceh-provinsen. Och det finns säkert mängder med andra organisationer av den typen. Så. Mm.
Men får jag gå tillbaka till din inledande fråga här om det här med gråzon och vad det är för någonting egentligen. Jag tror att vi, ett problem är att vi lever liksom i tron att antingen så är det fred eller också är det krig. Och vad som är däremellan, det blir otydligt. Det blir gråzon. Ja, det blir gråzon idag. Men det är liksom, det är inte självklart för människor att tänka på det här skedet som vi nu befinner oss i egentligen. Mm. Och ja, världen har förändrats väldigt mycket sedan kalla krigets dagar. Och Sverige har förändrats genom digitalisering och det ena och det andra. Och vi är ett annat samhälle idag. Vi har sårbarheter idag som vi inte hade tidigare. Mm. Och jag tror att vi måste vi måste fundera igenom, så att säga, på just kopplat till våra sårbarheter. Var bör vi vara försiktiga? Var bör vi vara på vår vakt? Och vad bör vi inte prata om? Vad bör vi inte skriva om öppet och så vidare och så vidare. Och det är en medvetande process som kommer att ta lång tid, och den är alldeles uppenbarligen svår att få ut, så att säga, till en bredare allmänhet. Allmänhet, företag, offentliga institutioner och så vidare och så vidare. Men vi är i ett annat läge idag än vad vi var bara för några år sedan. Mm. Och det måste vi på något sätt inse. Ja, det är därför det här programmet tänkte vi ska liksom uppdatera oss lite grann också. Som folk, Hotspot är ett program vi försöker, ambitionen i alla fall, att vara lite folkbildande. Men får jag bara säga det också, att de gamla metoderna som vi använde, de är liksom inte riktigt användbara i de här fallen. Alltså gränsförsvar. Det är inget som hjälper oss i de här frågorna. Det handlar om till exempel intrång i våra informationssystem. Mm. Det här skalförsvaret och liknande, det är ju viktigt av andra skäl att upprätthålla det. Men här måste vi tänka på ett annorlunda sätt helt enkelt. Så vi befinner oss i en daglig konflikt som du nämnde tidigare. Som inte den vanliga människan är medveten om, men som är ganska så, väldigt, väldigt intensiv egentligen. Ja, så tror jag man kan säga. Mm. Jag tänkte vi ska gå in lite grann då på konkret. Hur uttrycker det sig här? Du nämnde tidigare då att man följer dissidenter exempelvis. En annan sak som jag tänker på, det är ju att man köper upp sig i strategiska bolag. Vi hade nu här uppe i Arlanda var ett kinesiskt bolag som köpte in sig i säkerheten. De sålde säkerhetsutrustning. Ja. Och för mig är det fortfarande lite oklart om exakt vad det var de sålde. För att det är en sak att sälja röntgenapparater som röntgar våra väskor när vi går igenom säkerhetskontrollen. Och det är ju en annan sak ifall man, som när man till exempel lämnar Schengen och så vidare, så har de ju ibland datoriserade system med ansiktsigenkänning och man lägger sitt pass och så vidare och skannar. Jag vet inte exakt hur stor den här, det har inte riktigt framkommit. Nej. Och sen var det företaget Nuktech, de säljer även annan utrustning för att till exempel röntga containers i hamnar och så vidare. Och det är därför som de har blivit svartlistade i USA, därför att man anser att deras röntgenutrustning inte är tillräckligt bra för att kunna upptäcka massförstörelsevapen. Mm. Och det är ju då tyvärr så att det finns en hel massa bevis på att, och indicier på att kinesiska hamnar har varit hjälpt nordkoreanska fartyg och nordkoreansk handel med just vapen. Och det kan vara det som är anledningen. Så att det är svårt att veta exakt. Men däremot så har vi ju andra fall där Kina har köpt in sig i stora svenska företag. Så där vi som håller på med Kina, så brukar man alltid lyfta upp Volvo-Geely-affären som den mest lyckade affären av dem alla. Och den är ju väldigt lyckosam för Volvo Cars då, som har lyckats överleva. Men problemet är att kineserna har också gjort att svenska regeringen har svårt att, man vill inte kritisera Kina. Och det är ju samma situation som Tyskland befinner sig i, där det är en väldigt stor andel av den tyska bilmarknaden är i Kina. Jag har hört upp till 40%. Ja, precis. Siemens har upp till 9% sin verksamhet i Kina. Mm.
Jag tror SKF har liksom något liknande i 40 eller 50% av sin omsättning i Kina. Jag kommer inte ihåg exakt siffran nu. Men, och sen är det ju också så att kineserna ligger väldigt långt fram i utvecklingen av nya fordon, framförallt elfordon. Uh-huh. Så det här innebär ju då också att det är väldigt viktigt, för det är inte bara så att vi i västvärlden skickar svenska och tyska bilingenjörer till Kina och så lär vi upp dem där, utan det handlar också om att det finns väldigt duktiga kinesiska ingenjörer som vi behöver lära oss av också. Mm. Och då hamnar man i en situation där man kanske inte, man får bita sig lite i tungan för att man kan inte kritisera allt för mycket. Och det här är väl ett typiskt exempel på det här som är då del av the unrestricted warfare med ekonomisk krigsföring kan man kalla det för, men åtminstone ekonomisk påverkan. Mm. Och det är väldigt många länder som är påverkade av detta. Just det. Och vi ser ju idag kring förhållande Tyskland och Ryssland här att tyskarna har varit de försiktigaste kring att skicka vapen till Ukraina eller kritisera Ryssland, för man är ju så beroende av dem. Mm. Jag tänkte på Miguel. Ja, men det är en tydlig förändring i dagsläget. Ja. Jag tror också man ska säga, om du nu talar om utländska direktinvesteringar i Sverige och uppköpa företag, att det är ett sätt att tillskansa sig teknik. Det är ett sätt att tillskansa sig teknik som de inte hade fått om de hade gått igenom den ordinarie exportlagstiftningen, till exempel. Vi hade ju tre svenska företag som tillverkade halvledare som allihopa blev uppköpta av kinesiska företag. Och ett av dem hade så känslig teknik att man fick inte ens ta ut ritningarna från företaget. Det fick inte lämna kontoret ens. Men just det företaget är inte kinesiskt ägt längre. Nej. Det har sålts vidare till ett franskt bolag. Men det är ändå så att det är liksom spjutspetsteknik som då har sålts. Och de är, vad jag har förstått, så är de företagen jättenöjda med sina kinesiska ägare. För de får massa pengar och det är massa hungriga kinesiska ingenjörer. Och de blir förstådda på ett helt annat sätt än vad de har blivit i Sverige. Så att det är ju, för att citera ett klassiskt kinesiskt ord, win-win, som de brukar tycka om att säga. För alla inblandade på ett sätt. Men på ett annat sätt så hamnar ju allting i en annan dagar när vi nu har det här Ukraina-kriget. Där vi ser att Kina och Ryssland kanske börjar stå varandra ganska nära. Och då kan man ju börja fundera över, är det verkligen win-win för oss att vi säljer halvledare, företag som tillverkar halvledare som kan användas militärt och som kanske dyker upp i rysk försvarsmakt? Ja. De hade väl gått ut med ett manifest här innan Ukraina-kriget att Kina och Ryssland inte ska ha några gränser i sitt samarbete, att den är total. Det är i och för sig så att de har den här typen av vänskapskontrakt eller vad man ska säga, och med många andra länder också. Men det finns mycket nära relationer mellan Putin och Xi Jinping, och det är någonting som jag tror att vi behöver hålla ögonen på inför framtiden. Och det har ju USA gått ut och sagt till Kina att vi har ögonen på er. Om ni säljer känsliga halvledare till Ryssland så kommer vi att straffa er. Mm. För att i dagsläget så har kineserna inte egen kapacitet för tillverkning av vissa typer av halvledare som behövs för högteknologisk försvarsindustri. Då. Just det. Kristina säger att de här företagen nog är nöjda med detta. Ja, det är de säkert. Särskilt utifrån ekonomiska aspekter och så. Samtidigt blir det ju så att om man blir uppköpt av ett land som Kina så minskar ju det här företagets möjlighet att agera. De kan sannolikt inte kritisera kinesiska system och så vidare och så vidare. Så det är nog inte bara på plussidan, utan det finns nog en annan sån här sak som man får fundera igenom väldigt tydligt. Och det är väl den delen som man kanske inte har funderat igenom så noggrant. Hur har vi koll på det här? Är det Säpo eller som då varnar de här företagen kanske? Eller hur ser informationen flödet ut mellan Säpo och företagen? Alltså, ni vet inte om detaljer, men har man koll på det här? Varnar man och så vidare? Alldeles uppenbarligen. Ja. Så när det gäller de här halvledarföretagen så visste man inte. Därför att, om jag inte är nu helt fel ute, så tror jag att två av de här var statligt ägda. De hade till och med.
Så att det var ju svenska staten som... Det var näringsdepartementet som sålde sin andel. Det var ju investeringar från Almi och liknande. Men jag tror att säkerhetspolisen naturligtvis försöker att informera företag som befinner sig i riskzonen, så att säga, om att de måste vara på sin vakt. Vi har ju en ny, håller på att få en ny lagstiftning om just investeringar i utländska investeringar. Och där ISP då, som håller koll på vapenexporten till, så att den inte ska gå till då felaktiga länder och så vidare. De kommer förmodligen att få en mycket större roll i den här typen av investeringar. Vi har också EU-regleringar sedan ett par år tillbaka där man håller koll på det här. Så att det, den typen av investeringar går inte riktigt att göra längre. Samtidigt så är det ju då så att då kan man ju också vara slug. Ifall man vill nu komma åt spjutspetsforskning, då kan man ju ge sig på forskarna. Och där finns det väldigt många som är missförstådda genier, och det är ingen uppfinnare Jocke som inte, ingen förstår honom, och så kommer det någon och erbjuder att du kan få massa pengar för din uppfinning, och du kan bli gästprofessor här i Kina, och då får du ett helt labb med, du behöver inte sitta och söka en massa pengar från olika vetenskapsråd och liknande, utan du får det, alla pengarna finns här, och det finns kanske 20-30 superduktiga forskare som hjälper dig med de här sakerna, och de vill inget hellre än att hålla på med den här forskningen. Och då är det ju det också väldigt lockande, och det som är då speciellt för just Sverige är att vi har någonting som heter då lärarundantaget, som innebär att en forskare som sitter på sitt universitet och gör en vetenskaplig upptäckt som sen då skulle kunna, man skulle kunna patentera, och som man också då skulle kunna tjäna pengar och sätta upp ett företag kring. Den personen äger sin uppfinning och kan göra vad han vill, eller hon, med den uppfinningen. I USA så är det så att då är det universitetet som äger uppfinningen, och då får man köpa loss, kanske till rabatterat pris, men då måste man ändå hitta andra personer som finansierar det här företaget som man då sätter upp. Medan i Sverige så kan den som har uppfunnit saken kan helt enkelt ta det och sticka till Kina, till det här fina labbet med spjutspets, den senaste tekniken som kanske inte ens finns i Sverige, och alla dessa hungriga forskare och stora resurser till förfogande. Och det här är inte olagligt. Så därför så finns det inga bevis för att officiellt, det finns ingen som har dömts för den här typen av forskningsspionage, eller vad man ska kunna kalla det för, i Sverige. Medan i USA så är det desto fler som åker fast. Och det är ju en brist i svensk lagstiftning, skulle man kunna säga. Men vi vet också att om vi talar om forskare och Kina, så vet vi också att det finns kinesiska forskare som är kopplade till PLA, alltså den kinesiska krigsmakten, som forskar i Sverige. Och det är förhållandevis många som är här på plats på svenska universitet och på olika institut och liknande, och som naturligtvis tillskansar sig teknisk kompetens och annat som direkt påverkar den kinesiska krigsmaktens operativa förmåga. Och det är ju, då kan man ju liksom fråga sig om det överhuvudtaget ligger i svenskt intresse att ha det på det sättet. Men där är den akademiska friheten betydande, och det är svårt att reglera det. Men när det sker öppet och vi vet vad resultatet blir, så kanske vi borde fundera till en gång till innan vi fortsätter bjuda in den typen av studenter och forskare till våra universitet. Du får rätta mig om jag har fel, Kristina, men vad jag har hört så är ungefär 2/3 av alla kinesiska studenter i deras föräldrar kopplade till kommunistpartiet. I USA. I USA, ja. Jag kan inte siffror, jag har ingen aning om hur det ser ut i Sverige. Däremot så finns det, i Sverige så finns det någonting som heter China Students and Scholars Association på flera av de svenska universiteten, där det då finns en tillräckligt kritisk massa av kinesiska studenter. Så det finns ju vissa universitet och högskolor där det knappt finns några kineser, som till exempel Konstfack och så vidare, medan på
Chalmers och KTH och andra tekniska högskolor så är de desto fler de kinesiska studenterna. Och då är det så helt enkelt att man har satt upp kinesiska studentföreningar. Och vad vi vet från andra länder, från USA och Australien, så är det så att därför kommer det då att man rapporterar dels på varandra, men man rapporterar också om varandra och andra saker som händer på universiteten till kinesiska ambassaden direkt. Ja. Sen ska man också komma ihåg att många av de som blir medlemmar i kommunistpartiet, det är personer som är väldigt duktiga på universitet, i kursettorna. För att det är de, för man vill ju bara ha de bästa liksom, som blir partimedlemmar. Och det är en liksom ynnest att få gå med i partiet. Det blir lite som en VIP-klubb. Man får gå på intressanta träffar när man träffar inflytelserika personer. Man kan få tillgång till lån på lättare och man kanske kan få bättre jobb och så vidare. Så att det finns en stark ekonomisk vinst att då få bli kommunistpartimedlem. Och det är inte så att vem som helst kan gå med. Det är inte som det var när jag var ung och SSU stod på min skola och gjorde reklam för sig själva genom att säga att vi har bra, vi har roliga fester. Vill du inte gå med? Och MUF gjorde väl samma sak också. Men utan här är det liksom, det är lite cherry picking. Man plockar ut de bästa studenterna. Mm. Och det är ju kanske också en del av dem som kommer till, åker utomlands och studerar. De kanske får stipendier för att de är väldigt duktiga och så vidare. Och det är inte någonting som de kanske skryter om. Men det är vad jag har förstått, så är det förhållandevis många av våra kinesiska studenter som faktiskt själva är kommunistpartimedlemmar. Sen betyder inte det att de är liksom inbitna kommunister, utan det kan ju lika gärna betyda att de är smarta och alternativt att de är opportunister. Men det finns ju en då nationell lag i Kina sedan 2017 som innebär att när då Ministry of State Security, som är då den kinesiska säkerhetstjänsten, ifall de ringer till dig och kräver att få information, så måste du enligt kinesisk lag lämna ut den. Och det är ett ganska stort problem. Mm. Men vi kanske ska prata vidare om gråzon och andra... Men det här är väl en del utav detta? Ja, det är en del av det. Jag kanske inte medvetna om riktigt. Jag menar den här underrättelselagen som Kristina talar om, alltså den påverkar ju hela relationen som vi har med kineser. Ja. För det handlar om kineser i Kina, det handlar om kineser i utlandet. Ja. Det handlar om kinesiska företag, både i Kina och i utlandet. Så med den här skyldigheten att stödja underrättelse- och säkerhetstjänster, så är det ju ett område där vi måste vara försiktiga. Hur hanterar vi det här? Hur hanterar vi att vi både vill göra affärer och ska göra affärer? Ja. Samtidigt så vi vet också att den här symmetriska relationen, i och med att de är tvungna att ställa sig till kommunistpartiets förfogande. Mm. Sen har vi ju den stora frågan, vem är kines? Ja. Det är också en ganska intressant fråga. Därför att det är ju lätt att tycka då att den som är kines, det är en person som har ett kinesiskt pass. Men sen så finns det ju väldigt många andra kineser som har inte kinesiskt pass. Det finns folk som har kinesiska släktingar och som kanske är kopplade till Kina på... som Folkrepubliken Kina ser som kineser, men som de kanske själva inte ser sig själva som kineser. Jag skulle vilja säga till exempel att den här misslyckade förhandlingen om att få Gui Minhais dotter Angela Gui att hålla tyst i sin kritik för att få loss sin pappa. Där var det ju så att, där tror jag i alla fall att den kinesiska sidan, de utgick från att Angela Gui var kines och tänkte precis som dem. Medan hon i själva verket faktiskt var väldigt svensk och tänkte på ett svenskt sätt. Och därför så fungerade inte den förhandlingen på det sättet som den kinesiska sidan hade räknat med. Det var i februari. Mm. Och vi kan också se hur det kinesiska kommunistpartiet använder sig väldigt mycket av exilkinesiska organisationer genom enhetsfronten, som då är en del av kommunistpartiet, där man då, det finns då etniska kinesiska föreningar i Sverige som är en del av enhetsfronten, som till exempel då Sveriges kinesiska riksförbund, inte att förblanda med Kinesiska riksförbundet i Sverige, som inte är direkt kopplat till enhetsfronten, men där man då försöker att påverka då kineser, helt enkelt etniska kineser, att stötta
moderlandet, fosterlandet och älska hemlandet. Och, nu hamnar vi nästan där som jag varnade för tidigare. Vi diskuterar bara kring de här länderna. Ja. Jag är helt övertygad om att det finns andra länder, oavsett lagstiftning, som sätter stor press på sina landsmän som befinner sig i, till exempel i Sverige, att rapportera om till exempel politiska dissidenter, personer som anses göra ett hot mot regeringar eller liknande. Och särskilt sådana människor som har släkt kvar i det här, sina hemländer, de befinner sig i en väldigt svår situation. Ja. Och då pratar vi inte bara om Kina, utan då pratar vi även om ett större antal länder. Ja. Jag tänkte faktiskt komma in på det nu. Vi hade ju en incident här där en person som jobbade på Säpo, som hade då, var född i Iran, och hans bror var även född i Iran, jag vet inte var han var satt någonstans, men också satt på Säpo, där han då... jag vet exakt vad han gjorde, man stod på register eller vad, men han rapporterar i alla fall direkt till Iran. Hur ska vi hantera det här? Alltså, vi har ju många människor som är födda i utlandet eller har släkt i utlandet, kanske vill rapportera eller kanske blir pressade att rapportera. Hur ska vi hantera hela den här problematiken, eller vad ska jag säga, nya situationen? Där man inte vill döma ut människor utifrån att man är en viss etnisk grupp. Samtidigt som det kan också finnas hålhakar eller dubbla lojaliteter. Vad tänker du om det, Stefan? Jag tror att det är någonting som vi måste vara medvetna om. Men det finns en väldigt stor risk som du är inne på. Mm. Att vi dömer alla som har sina rötter i ett visst land eller i en viss bakgrund. Och det får ju inte ske. Mm. Det är ju helt, helt klart att det där är ingenting som gagnar Sverige, och det gagnar inte de här människorna heller. Så att vi måste vara väldigt tydliga med detta. Sen är alltså det finns ett jättestort hot i att vi får in fel folk på olika befattningar. En del av säkerhetsarbetet, det handlar ju om att göra riktigt seriösa bakgrundskontroller innan folk anställs på olika befattningar. Och jag tror det där kommer att vara ett växande område där vi får större och större anledning att inte bara slentrianmässigt anställa medarbetare på känsliga befattningar. Jag instämmer helt i detta. Sen ska man då också vara medveten om att det finns ett antal regimer som också använder sig av det här. Mm. Då, skräcken för att få in kinesiska spioner till exempel i forskning och så vidare. Mm. Få in då PLA-agenter och så vidare. Och därför så är det ju så också att den kinesiska ambassaden talar hemskt gärna om sinofobi. Mm. Precis som islamister gärna talar om islamofobi. Mm. Och jag tror att det är väldigt viktigt att liksom försöka hålla de här sakerna, ha två saker i huvudet samtidigt. Därför att alla som har sneda ögon och mörkt hår och ser östasiatiska ut, och som kanske har den här konst från Kina, är inte per automatik kinesiska spioner. Utan det kan ju faktiskt vara så att de är dissidenter och inte vill något hellre än att motverka dagens kinesiska omfattning av till exempel påverkansoperationer. Det såg vi ju till exempel i Australien, där man har haft väldigt mycket problem med kinesiska påverkansoperationer av olika slag. De som var de första som larmade om det här, det var andra etniska kineser som inte tyckte att det här var bra, att kommunistpartiet försökte. För det är ju också det att när det gäller fallet Kina, så är det ju så att kommunistpartiet försöker ju helt enkelt sälja in sig som att vi är Kina. Och det är inte därför som det är de inte. Mm. Och därför tycker jag egentligen att det är väldigt viktigt att man talar om partistaten snarare om en nationen Kina. För att det är olika saker. Mm, och det gäller ju väldigt många andra länder också. Jag tänker på, alltså, nu när vi blir mer medvetna om den här gråzonskonflikten, pratar om den, även pekar ut, och som sagt, vi ska inte vara diffusa längre, utan vi pekar ut vilka länder som då aktivt bedriver det här och har medveten strategi kring det. Att hitta balansen, att inte bli, att det blir en självuppfyllande profetia av antagonism mot vissa länder och vissa folk, ryssar eller Kina, samtidigt som vi är medvetna om att det finns de här ambitionerna och försöken hela tiden.
Hur ska vi hålla den här balansen? Vad har ni för tankar kring det? För den är inte lätt, men... Alltså, att det finns den risken som du tar upp, ja. det är ju uppenbart. Det är farligt med generaliseringar och så. Men den stora uppförsbacken som vi har i dagsläget i Sverige idag, det tror jag att komma över den här svenska aningslösheten eller blåögdheten eller naiviteten eller kalla det vad ni vill. Mm. Och att vi mentalt rustar oss för att vi lever i en annan värld just nu. Det har hänt så otroligt mycket på senast kanske 15-20 år sedan. Mm. Med ett säkerhetsproblem som vi måste hantera och som drabbar oss. Och om man då ska väga det, ja, det finns en risk naturligtvis. Men den stora utmaningen vi har i Sverige idag, det är att vi måste bli mer medvetna om att vi lever i den här miljön. Så skulle jag vilja se det. Det är det största behovet. Ja. Men hur förblir vi ett öppet samhälle? Alltså det är ju lätt att skydda sig för yttre påverkan om ett auktoritärt samhälle. Mm. Alltså ryssarna, kineserna har ju lättare att liksom mota vad vi vill göra. Var nu undersöka en opinion eller vad det är för någonting. Än vi vill vara ett öppet samhälle. Det här är ju en balansgång mellan då att tajta till det och samtidigt förbli vad vi vill vara som samhälle. Mm. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi ser till att vi höjer kunskapen om de här potentiella hoten. Mm. Att vi lär oss mer om då vad som kallas för area studies. Alltså att man studerar till exempel mer, man inför utbildningar för personer som kan läsa in sig på Kina, Ryssland, Iran, arabvärlden och så vidare. För att när vi har fler personer som är specialister på den här typen av områden, då är det också lättare för oss att se hoten helt enkelt. Och det har ju funnits en ganska stark trend i Sverige och i västvärlden att man ska vara generalist i första hand. Och det har gjort att den här typen av områdesexpertis den har inte vägt så tungt, utan det har varit viktigare att vara generalist. Men jag tror att vi behöver satsa mer på att utbilda folk i de här områdena. Just det. Jag tänkte på ett område som jag tror berör oss alla, och det är cybersäkerheten. Vi har ju varit med om att Swish är nere, BankID är nere, bankerna är nere. Jag tänker, det kanske är fel, att är det här en cyberattack från utlandet eller är det bara dåliga system? Men det här är ju kanske en av de mest känsliga systemen vi har, är det finansiella systemet, förutom elsystemet och vattensystem och så. Jag tror du har helt rätt. Alltså, om man ska titta på underrättsverksamheten mot Sverige idag, så tror jag intrången i informationssystemen, det är det stora problemet. Mm. Det blir ofta väldigt bra mediebilder när säkerhetspolisen tar någon på stan som någon individ som gör det ena eller andra och så. Men det handlar ju, och naturligtvis är det så att kan man få någon som har infiltrerat ett viktigt företag och så vidare och så vidare, så är det ju allvarligt. Men det gigantiska problemet som vi har att hantera, det är alla dessa cyberattacker mot oss och mot andra länder naturligtvis. Mm. Som vi måste på något sätt komma till tals med. Digitaliseringen har ju gått väldigt snabbt och väldigt långt i det svenska samhället. Samtidigt har vi en ganska eftersatt informationssäkerhet. Alltså det har satsat väldigt mycket på teknikutveckling, men det har inte satsat lika mycket på säkerheten i de här systemen. Mm. Så där har vi en hemläxa definitivt att göra. Det är ju också det att det som också är den stora utmaningen med cyberattacker, det är att man kan ju den som är riktigt duktig kan ju manipulera så att det kan se ut som att det kommer från ett visst håll, fast det kanske kommer från ett annat håll. Så det gör ju att det blir väldigt svårt att identifiera exakt vem är det som har gjort det här. Och det är ju där man också döljer sig väldigt mycket, de som gör det.
Så att därför är det väldigt svårt att veta exakt. Man kan ju ana att de här attackerna upphör under det kinesiska nyåret. Eller de sker bara vissa tider på dygnet som råkar vara kinesisk eller nordkoreansk tid. Och så vidare, eller ifall det är amerikansk tid och så vidare, och då kan man ana sig till att ja, då är det troligen och så vidare, men det är ju experterna som kan se det, men det är inte helt lätt med cyberattacker. Men det handlar dels om statliga aktörer alltså, med ofantligt stora resurser och dels handlar det om rent kriminella organisationer som är ute efter att pressa oss på pengar och liknande. Men den stora frågan, alltså, det är lätt att tala om hotbilden och vad som händer just nu. Frågan är liksom, vad gör vi åt det? Mm. Och jag tror att det krävs väldigt, väldigt stora åtgärder i vårt land om vi ska komma till rätta med detta. I det försvarsbeslutet som togs i december 2020 så framgår det väldigt tydligt att man skriver det att ett cyberangrepp kan få samma allvarliga konsekvenser för samhället som ett väpnat angrepp. Men jag tycker att det är väldigt stora obalanser egentligen i hur det försvarsbeslutet hanterar de här två olika frågorna. Med cyberattacker på ena sättet och väpnat angrepp på det andra. Om man ser bara till hur stor budgeten är för det militära försvaret kontra att få ordning och reda på det här andra så är det en betydande obalans. Och även när det gäller så att säga, våra åtgärder. Jag börjar med att säga det att vi lever någon sorts, eller vi är vana att leva i någon sorts, antingen är det krig eller också är det fred. Och på något sätt så och har en känsla av att allt mellan lagstiftning till hur vi organiserar det och så vidare bygger på de här två, krig eller fred. Mm. Och hur vi ska hantera det här gråzonen från den högsta statliga nivån ner till den lägsta lokala nivån. Där är det, åtminstone så vitt jag kan se, väldigt otydligt. Vem har ansvaret för vad? Mm. Så ska man börja i någon ände så skulle man kanske fundera på hur ska man organisera sig på den högsta politiska nivån för att hantera de här frågorna. Ska vi ha en minister och ett departement som hanterar hela totalförsvaret för att få balans? Eller ska vi ha det som nu att det är flera olika intressenter, flera olika myndigheter som har olika ansvar? Eller ska man på något sätt försöka ena detta? Nu sätter man upp det här nationella cybersäkerhetscentret som då, lite förvånade, inte ska vara operativt för några år. Men de kommer inte att kunna göra allt. Dessutom har vi sen gammalt något som kallas för ansvarsprincipen. Det vill säga att de som har ett ansvar i fred ska också ha det i kris och krig. Men det innebär ju det, om man går ner på den lägsta lokala nivån, så innebär det att kommunerna har sitt ansvar för även den här typen av frågor. Mm. Och då har vi liksom tryckt ner ansvaret till den lägsta nivån i samhället, till kanske en nivå där det varken finns ordentlig kompetens eller där det finns resurser för att hantera det. Hur skulle du vilja se det? Ja, om man ska ändra på den här ansvarsprincipen, det vet jag inte. Mm. Men jag tror nog att man kan vara ganska överens om att det krävs ett helt annat stöd till landets alla kommuner och regioner. Vi har ju sett att även sjukhus i de här fallen attackeras. Mm. Så att man får hjälp med kompetens hur man ska leda detta. Så kanske lägga MSB på mycket mer? Eller vad? Ja, kanske. Ja. Och det handlar inte bara om teknik. Mm. Jag tror det talas ibland om brister när det gäller teknikkompetens för att hantera detta. Och det är säkert ett område. Men jag tror ett annat område som är lika viktigt, det är att utbilda chefer. De som är i olika ansvarsställningar på myndigheter eller kommuner eller regioner. I hur leder man det här arbetet? Hur blir vi bättre? Mm. Allmän kunskapen bland beslutfattare. Ja, och hur leder du säkerhetsarbete? Ja. Jag tror inte att det är särskilt många som känner sig hemma inom det där området. Ett fall här nyligen, var det inte Piteå kommun som, eller det var någon liten kommun uppe i Norrbotten som fick Kalix var det, förlåt. Ja, som fick sin, alltså de blev hackade och det påverkade ju allt. Liksom. De kunde ju inte hela schemaläggningen för hemtjänsten rök och allting rök. Liksom. Och det är ju också någonting som är... Vi har den här ryska gruppen Fancy Bear ATP 28 som ständigt håller på och
De var inne på Riksidrottsförbundet här och kollade om de dopade svenskar för att kunna liksom väga upp att även ni har dopade folk eller idrottare som vi har i Ryssland. Men alltså, även där finns det ett problem med hur vi tänker. På något sätt, att sätta upp ett nytt regemente, det är påtagligt. När diskussionerna nu har gått efter starten av kriget i Ukraina så har det handlat mycket på den civila sidan om skyddsrum. Det är också väldigt konkret. Men hur ska vi liksom få livsmedel att fungera? Hur ska vi få elektriciteten att fungera? Drivmedelsförsörjning och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså de här, det man brukar kalla för kritiska samhällsfunktioner. Det är lite mer, det är inte så lätt att greppa det. Alltså de här regementen och skyddsrum, det förstår alla. Men hur får vi det andra att fungera? För det hjälper inte om vi har skyddsrum och vi inte kan få dit mat och vatten och el och liknande. Och vi kan inte mobilisera en armé om vi inte kan transportera oss. Nej, ingen och, det är lite där som jag tycker att... Och vem ska ta hand om våra gamla? Ja, precis. Och det är där som jag tycker att... Alltså det här totalförsvarsbeslutet från december 2020, det är inte riktigt i balans. För det är väldigt konkret och väldigt tydligt på den militära sidan. Och det är, åtminstone som jag tycker, det är ganska diffust när det gäller det civila delen av totalförsvaret. Och hela försvarsmaktens operativa effekt bygger på ett fungerande samhälle. För även försvarsmakten är behovet av mat och el och drivmedel och allt det andra, sjukvård. Så funkar inte det, då kommer inte heller försvarsmakten att kunna lösa sina uppgifter. Så det här hänger ihop. Och hur man ska få det där, den balansen i våra försvarsåtaganden, det är en rätt stor och rätt viktig fråga. Tror jag. Precis. Jag tänker ju att det är som en fotbollsmatch att du tittar på fiendens strategi. Men om inte du själv... se till att dina spelare har bra strategi och är vältränade och så vidare, så kommer det ändå inte vinna matchen. Att vi måste också titta ner på våra egna institutioner och infrastruktur, att den inte är försvagad. Nej, men om vi tittar lite grann just på det här då med de egna infrastrukturerna. Vi har ju både digitaliserat och vi elektrifierar ju allting. Och det är ju uppenbarligen ganska lätt och hugga av de här elektrifieringen och även finansiella systemen. Vad finns det för alternativ till det? Hur bygger vi robusthet kring elektrifiering? För det första skulle jag säga att jag gillar inte ordet robust. Nej. Det finns ingenting idag som är robust. Nej. Det invaggar bara folk i en falsk föreställning om att... Reservsystem då? Ja, jag tror snarare det. Alltså, vi måste ha... Plan B-resonemang måste vi ha i väldigt mycket större utsträckning. Alltså vad gör vi om det inträffar eller så? Och de resonemangen saknar jag ibland. Och särskilt de som talar om våra robusta system när det gäller personalförsörjning eller gäller elförsörjning eller gäller det ena eller andra. Allvarligt i de här cyberangreppen eller intrången i olika informationssystem. Det tror jag kan vara att någon fientligt inställd land eller annan aktör vill förbereda för att förstöra det. Våra möjligheter till exempel för med elförsörjning eller med livsmedelsförsörjning eller liknande. Om vi ska vara konkreta då, till exempel, alltså kan vi digitalisera alla våra pengar? Eller vi måste ju ha kontanter i vårt pengasystem också. För att om elen går, om bankerna är nere, vad ska jag handla med? Om några timmar går bra, men låt oss säga att det är nere en vecka. Alltså det är ett bra exempel. För Rysslands angrepp på Georgien 2008 startade ju just med angrepp på det finansiella systemet. Likaså i Ukraina har vi samma mönster. Så det finansiella systemet är liksom av väldigt stor vikt att vi ser över och gör så säkert som det överhuvudtaget går. Sen vet jag inte om kontanter idag överhuvudtaget fungerar på alla ställen. Om inte informationssystemen fungerar. Vi hade Coop-problemen i förra sommaren exempelvis.
Fungerar inte det så kan man inte heller köpa varor för kontanta medel, så vitt jag begriper. Mm. Ingen vet vad ett kilo potatis kostar. Och kan man inte läsa av koder och liknande så jag vet inte om kontanter är lösningen på problemet. Mm. Eller om det bara är något som vi kan känna det, vi ser det och vi vet hur mycket vi har i plånboken. Men jag vet inte om det är verkligen det som skulle rädda oss ur en sån här situation. Mm. Just det. Och vi ska gå in lite grann på internet och så. Så är, vi har ju en ung generation som lever på nätet. Och det finns liksom påverkanskampanjer. Jag tänker ju att varken kineserna eller ryssarna är ju dummare, att de spelar båda sidor av bordet på de politiska fälten. Vad har ni för tankar kring det? Jag vet ju att tidigare så var ju den kommunistiska världen var ju också infiltrerade ju fredsrörelsen för att vi skulle rusta ner. Mm. Så att de skulle få en bättre proportionalitet i sina militära styrkor gentemot väst. Ja. En sak som är ganska intressant att notera är att Twitter och Facebook och så vidare är förbjudet i Kina. Men på senare år så har de kinesiska ambassaderna och diplomater blivit väldigt aktiva på Twitter. Mm. Och delar med sig av sin syn på världen och sprider. Och det finns en massa då, Twitter-troll kan man säga som hjälper till att sprida den här typen av narrativ. Så att det är ju någonting som har kommit på senare år. Sen har vi också nyhetsförmedling. Där både, vi känner ju till att RT har ju nu blivit förbjudet i Europa. Vilket kanske är, jag kan på ett sätt förstå det, men på ett annat sätt så kan jag tycka att vi ska väl ändå kunna titta på RT. Det blir ju farligt om det vi ska. Det blir ju farligt att och så. Och samma sak kan ju kanske ske med CGTN, som är då Kinas svar på CNN, där man då försöker att sprida det kinesiska narrativet och försöker få ut då liksom positiva nyheter från Kina. Och det kan jag tycka på ett sätt att få ut positiva nyheter från Kina kan väl i och för sig vara bra, för det finns ju positiva saker som händer även där. Men man ska ju också vara väldigt väl medveten om vad de här positiva sakerna är, för att det finns en det finns ju då till exempel fall där man då ser att det finns då personer som sitter och skriver, gör turistresor och har egna YouTube-kanaler och så åker de på semester till Xinjiang och visar hur positivt och bra allting är där. När vi samtidigt vet att det sitter då miljoner människor, kanske 1 miljon människor som sitter i omskolningsläger för att man anser att de är för muslimska och de ska bli bättre kinesiska medborgare och befrias från den här vidskepelsen att tro på Allah och så vidare. Så att det är viktigt att man, återigen så kommer ju den här kunskapen som jag anser är väldigt viktig att ha så att man kan sovra information som kommer. Är inte folkbildningen ändå nyckeln i det här? För det blir ju ett stängt samhälle. Jag tycker ju det är fel att vi börjar stänga ner andra nyhetskanaler oavsett hur propagandistiska de är. För att då blir vi ju precis likadana som de här slutna samhällena. Om vi nu vill vara ett öppet samhälle. Precis. Mm. Och där kan man ju se nu hur till exempel antivaxrörelsen driver ju detta väldigt hårt. Med att de ser ju sig själva som då förespråkare för öppna samhällen och demokrati och yttrandefrihet. Men samtidigt så i sin önskan och strävan efter att då förstå alla sidor så har många av dem tyvärr levlat i den ryska trollfabriken och nu så förespråkar de då en del av dem, inte alla, men liksom försöker lyfta upp den ryska missförstådda sidan utan att de kanske i Ukraina-kriget utan att förstå vad det är de håller på med, uppfattar jag det som, därför att de är inte så bra pålästa på hur saker och ting fungerar när det gäller. För att det är en sak att sitta och titta på RT och så säger man okej, ja men det här är det de vill att vi ska tycka. Det här är det de vill att vi ska veta. Men det är en annan sak att säga att det här är sant. Eller hur? Mm. Det man ser, tycker jag. Mm. Alltså det här området är ju jättestort. Mm. Med olika former av soft power och påverkan och liknande.
Vi har ett val nu i Frankrike som pågår exempelvis. Förra presidentvalet i Frankrike fick ju Marine Le Pen generösa lån som hon inte behövde betala tillbaka från den ryska staten till exempel. Jag tror att nu när NATO-diskussionerna intensifieras i Finland och Sverige så kommer vi bli utsatta för någon form av påverkan utifrån när det gäller även de här frågorna. Mm. Och det är väl så att vi måste släppa upp det. Vi måste få den här typen av debatt i media på olika sätt. Men vi måste också vara medvetna om att det kan finnas rätt mycket osakliga argument som förs fram och liknande som behöver bemötas på det här sättet. Jag tänker en annan sak som vi inte har nämnt här ännu, det är ju maktdemonstrationer är ju också ett sätt att påverka. Jag tänker på nu när diskussionen just som nämnde här med NATO så kommer de här hoten kring att vi kommer att vidta militärtekniska medel emot Finland eller Sverige och man hotar med lite förtäckt kärnvapen och så vidare. Det här är ju också en påverkan inte bara på våra politiker utan kanske också på opinionen att man blir rädd då att gå med i NATO. Det kan ju en väldigt stark effekt. Jag tror absolut. Jag tror vi måste vara beredda på det. Om Sverige och Finland går med i alliansen så kommer Ryssland att få ytterligare 130 mil gräns direkt mot NATO. Och det var ju ett av president Putins krav inledningsvis att NATO skulle inte utvidgas mer. Nu får han det som ett resultat av hans egna åtgärder i Ukraina. Och jag tror ju inte... Man kan ju vara positiv och hoppas på det bästa och sådär. Jag tror att vi ska rusta oss för att det trots allt kommer att ske reaktioner från Moskva på den här... På ett eller annat sätt. På ett eller annat sätt. Och återigen, vi svenskar tenderar liksom att tänka det blir nog inte så farligt. Nej, just det. Vi har haft fred i 200 år, så vi... Ja, men nu står vi ju inför ett beslut som kanske är det allra mest revolutionerande på de här 200 åren. Och att vi och Finland skulle gå med i NATO innebär ju faktiskt en stor säkerhetspolitisk förändring i vår omvärld. Och jag tror inte vi ska bortse från risken att Ryssland kommer att reagera på detta. Jag tror ju att även Kina kommer att reagera över detta. De är inte alls glada över att vi... Hur tror du att de kommer reagera? Ja, de kommer säkert... Jag tror inte att de kommer kanske att... jag tror att ryssarna kanske kommer att vara ännu argare. Men däremot så kan det ju vara så att det införs vissa åtgärder som gör att det blir svårare för oss kanske att besöka Kina och så vidare. Så var det ju när vi gick med i EU. Mm. Innan vi gick med i EU så hade svenskarna... Vi behövde inte betala för visum till exempel, men idag så betalar man ganska saftiga summor för att det är då reciprocitet som gäller och Schengenvisum för kinesiska turister är dyra och så vidare. Så att det finns saker som kommer att hända, tror jag. Mm. En sista fråga, jag vill väldigt kort svar bara. Vi har ju talat idag om att bli medvetna om den här konflikten och den här otillbörliga påverkan. Industristölder, allt vad det är för någonting. Men vi lever ju ändå i en värld där vi är beroende av varandra. Inte bara vi av dem, utan de av oss. Kommer det ändå på något sätt jämna ut? För vi är ändå tvungna att ha relationer med varandra. Jag tror att vi vill dit, absolut. Är det alltså globaliseringen och så måste på något sätt... återupprättas, alltså frihandel ställt mot protektionism och liknande. Vi är ju ett land som länge har drivit de här frågorna och vi är beroende av det. Så på något sätt måste ju det här återskapas. Men jag tror att det kommer att ta tid. Jag tror att Ryssland kommer att vara påverkat under mycket lång tid av det de har gjort. Alldeles oavsett hur det går i Ukraina. Med sanktioner och liknande. Och lite beroende på var Kina ställer sig i detta så kommer de också drabbas. Så
det finns ju på något sätt en potentiell risk att vi nu står inför en värld som delas på något sätt mellan Ryssland, Kina på ena sidan och västvärlden på den andra. Mm. Det vore synnerligen olyckligt i längden. Jag tror att man också ska vara medveten om att inne i både Ryssland och Kina så finns det många som inte vill ha den här utvecklingen. Mm. Och vi ser ju nu, har vi ju då partikongress i höst för kinesiska kommunistpartiet när Xi Jinping då ska återväljas till generalsekreterare för kommunistpartiet. Men, och han har ju under sina 10 år nu i makten så har han ju drivit en väldigt hård kommunistisk politik när man har försökt att förstatliga det privata näringslivet och tryckt ut partidogmer och partistudier och så vidare på ett sätt som inte har skett faktiskt tidigare, under många år. Mm. Och det finns ju en önskan bland många kineser att återgå till den här frihandeln och öppna relationerna och öppen handel som man ändå har haft med omvärlden. Så att jag tror att man ska också hålla ögonen på de krafterna som finns inne i de här länderna när det gäller då att förespråka frihandel och globalisering. Då avslutar vi i positiv ton här. Ja, börja i negativ och avsluta i positiv ton. Tack så jättemycket Kristina och Stefan att du har kommit. Och tack för era goda insikter i frågan. Och tack du som har lyssnat på oss. Och vi kommer tillbaka nästa vecka. Och då kommer vi tala om vad vi kan lära oss av Ukraina-kriget för det svenska försvaret. Så välkommen tillbaka och lyssna på oss. Tack så mycket.